Tomus nya Halloween-merch finns här. Det finns att köpa på tommerch.se. God afton, gott folk! Gott och varmt välkomna till en ny sprudlande video på kanalen. Jag heter Tommy och nu så ska vi testa det nya Lego-spelet DC Williams. Alltså det här kommer bli så jädrans roligt, jag är helt säker på det. Och grejen är den att jag har inte spelat så jättemånga Lego-spel i mitt liv. Och jag vet inte, nu ska man välja om man är Rookie William eller Master William. Alltså om man är duktig på Lego-spel eller inte så duktig på Lego-spel. Och jag är faktiskt inte så jätteduktig på Lego-spel som jag inte spelar så mycket. Men vi kanske tar Master William ändå. Vi gör det, så att få lite utmaning. Herregud, okej, det ska bli så spännande. Okej, nu kör vi igång hörni. Okej. I'm already en route to Striker's Island with our special suspect. Call in Detective Bullock. He can look into the break-in. Sure thing, boss. Enjoy Metropolis. Så det verkar som att det är ett rån på gång någonstans. Eller inbrott. Okej. Talk about your right side of the tracks. But even this place isn't without its problems. Oj. Och han ska vara polis liksom. And Mr. Gordon. I'm expected. Is everything ready? Sure. I mean, yes, sir. Thank you, officer. Stay frosty. Good day, sir. Frosty. Oj. Nu är skurkarna på gång hörni. Nu är skurkarna på ingång och vill slå någonting tror jag. Normally our precinct wouldn't ask for the help of someone with your reputation. But since you're the closest thing we have to an expert in these matters, I need to ask you what you make of this. Ooh. Oh, vi kan välja exakt hur det ska se ut. Men vänta, custom character. Jag vill göra mig själv exakt som jag vill se ut. Jag antar att jag gör basic information. Vad är det här för någonting? Okej. Okay. Appearance. Wow, hörni, kolla. Kolla hur cool ser det ut nu. Vänta nu. Ska det vara svart cape eller vad ska det vara? Röd cape kanske. Röd cape blir bra. Det blir skitbra. Kolla vad cool jag är! Jag gillar verkligen min symbol där. Det är en regnbåge. Jag tycker det är jävligt coolt. Se, vad har vi för effekter då? Hit impact. Okej. Vad gör det för någonting? Den där gillar jag. Okej, vi kör den. Woo! Okej, vi kan ha lite coola grejer här. Okej, då har vi alltså mig själv fixad här i spelet. Och det känns ju bra. Tommy. Yeah. Superhjälten Tommy. Eller som sagt, jag är ju ingen superhjälte. Jag är mer en skurk egentligen. The suspect was apprehended at a laboratory break-in. The lab belonged to an old colleague of yours, Mr. Luthor, Professor Ivo. Professor Ivo? I still fail to see what a break-in has to do with me. The good professor and you were mixed up with the Amazo project. The android capable of stealing powers from superheroes. If our suspect has acquired similar abilities, they have the potential to become a huge threat. Maybe if you cooperate and decide if they're a danger, we could see about knocking a couple of decades off your sentence. Very well. Så den där personen som sitter där, som är en skurk eller en fånge egentligen. Han sitter i fängelse jättelänge egentligen. Men nu vill polisen ha hjälp utav honom. Okej. Din donut sitter ju på sidan av huvudet. Pucko. Yeah. Ja, det är hans dräkt. Det var snabb han var på bitom. Nej. Come on, rookie. You're with Lex Luthor now. Rookie, jag är ingen rookie. Det är jag som är criminal mastermind kan jag säga. Okej, spännande. Så nu är vi alltså ett gäng här. Och vi ska försöka bryta oss ut därifrån då, antar jag. Oh yeah. Okej, vad är det som händer nu egentligen? Okej, vad var de låste där? Kan det vara en säkerhetscentral eller någonting? Vi ska se. Åh, nej. Okej, hur... Wow. Okej, vi måste slå dem. Ah, vi ska slå sönder den där. Såg ni det? Vi slog sönder en larmcentral. Whoop. Det gäller att försöka fånga in allt. Alla legobitar också. Ah! Ah! Stå still. Okej, sådär. Snyggt.
Vad ska vi göra? If you need help, press L. Oh, okej, okay, vad händer då? Ah, okej, okay, vi ska bygga ihop någonting nu. Jag förstår. Kan det vara den här för att lösa det? Jajamän. Då bygger vi ihop någonting väldigt, väldigt snabbt här. Men vad är det vi bygger ihop egentligen? Okej, okay, vi kollar vad man kan... Jag ska kolla den här vakten här borta. Han bara, hjälp! Du borde tagga ner dig, jag ska inte göra någonting med dig. Jag är en snäll tjuv, vet du. Right to doodle. Ska vi se. Ska vi försöka släppa ut alla fångar? Ja just det, de ska veta vem de leker med här egentligen. Det är vi. If you need help, press L when... Okej. Okay. Oj, då kommer några fler vakter här nu. Och nu vaknade du till där uppe. Du som var så rädd förut. Boom. Bang. Åh, oh, jag kan plocka upp han. Kolla. Woohoo! Jag håller i dig. Sådär ja. Ouch. Du kan sluta slå mig tycker jag. Jag har faktiskt lite ont när du slår mig. Ah, ser ni den här som skjuter laserstrålarna? Den är livsfarlig. Okej. Okay. Ska vi byta till dig? Varför ska vi byta till dig? Oh. Okej. Okay. Han kan hoppa. Det kanske inte jag kan. Med min gubbe. Okej, okay, vad är det vi ska göra här nu? Ska vi slå sönder de här kanske? Oh, de här generatorerna gör nog så att vi kan öppna upp. Så att vi kan öppna upp de här nya fängelsecellerna. Kan det vara så? Den här var den här de låste? Oh, det är han bara som kan använda. Fan vad coolt, okej. Okay. Okej, okay. Vänta. Jag antar att jag inte kan hoppa upp här heller. Vad har jag för specialar egentligen? Jo, det kan jag. Okej, okay, jag kunde det. Sådär. Alltså, jag känner mig så våldsam när jag springer runt där. Okej, okay, så vad det där gjorde? Vad det där gjorde här, ödla? Vad det där gjorde här, ödla? Det var att vi slog sönder strömmen. Okej. Okay. Så. Snyggt. Ja, vi slog sönder allting. Det är bra med lite extra legobitar också. Okej. Okay. Oh, nu kommer vi upp med den här personen. Exakt. Kan han göra någonting här? Jag fan man kunde göra det. Yes, det kunde han. Ja, då slog vi sönder lasercentralen så att all laser avaktiverats. Okej, okej, okej. Men det gäller att bli snabba där. För senare, den åker upp och ner. Jag vill vara mig själv. Jag byter till Tomu. Jag kan inte... Jo, nu byter till Tomu. Okej. Ska se här. Och nu springer vi. Och så kan vi springa på en gång igen. Skynd er, skynd er. Okej, okay, då är vi officiellt ute ur från det här fängelset. Vi måste bygga ihop bron här va. Oh, var kom ni ifrån? Oh. Okej, okay, han kan skjuta. Nice. Press B as target nearby orange grapple. Och han kan grappla. Oh, wow. Okej, okay, det där var riktigt meningen. Vi ska se här. Kom igen. Vi ska dra den. Ta i. Så har jag bra samarbete av alla nu. Sådär. Och nu är jag mig själv igen. Okej, okay, hallå där. Trevligt att träffas igen. Jag ska bara ta hand om er lite grann här. Wow, superskurkarna på gång. Så det är ingen fara. Vi grejar detta. Så ja. Fantastiskt. Jag vet inte vad som händer här inne. Men vi får väl se. Vi får alla se då. Oj, det är någon som slåss där inne. Wow. Hallå där. Och det store biff. Är han snäll eller ond? Okej, okay, jag styr han. Nice. Alltså, det rackars bananer vad han är stark. Oh. Ah, okej. Okay. Woohoo! Okej, okay, så utav de här två så är det en som är jättestor ju. Nej! Ah, sådär, perfekt. Okej, okay, då behöver vi låsa upp här kanske. Så sönder allting som går att slå sönder. Han sitter och sover här, kolla. Han sitter och sover. Ära, vakna! Där får du, och där får du. Just det. Tänk vilket hemskt uppvaknande egentligen. Man bara ligger och chillar och sover. Och så bara kommer det någon lejon och attackerar den. Ah, okej, okay, vi skulle dra i den här spaken. Snyggt. Oh, här kommer ju vi igen. Han kan liksom lysa upp området. Oh, okej, okay, det var inte så jävla sump kan jag säga. Okej, okay, läskigt. Men det duger väl. Okej, okay, är det någon som ska bygga ihop här kanske? Kan det vara du som ska bygga ihop? Ja, det är det. Så jag börjar förstå det alltså. Så det är färgerna på legobitarna också.
Okej, snyggt. Vänta nu, vad ska vi göra här? Vad ska vi göra här? Press end and hold out. Okej, det är någon form av karta här hörni. Så vi måste hålla koll här. Vart ska vi? Oh! Vänta här. Ska vi få alla rör att gå ihop? Är det så? Okej, då måste vi snurra på dig. En gång till ska vi snurra på dig. Så alla rör, vi kanske ska fly genom rören. Så kanske det är. Sitter de ihop? Perfekt. Hur ska den här sitta ihop då? Vi vänder på den en gång till efter den här. Boom. Ser ni, då har vi alltså en flyktväg nu som vi kan fly ut igenom. Det är jättebra. Nej, det är lugnt tror jag. Vi ska alltså ner i kloakerna. Ner i de mörka rören. Okej. Det känns att vi åker längre in i fängelset. Vi ska ju fly från fängelset. Wow. Okej, det här var ett väldigt otäckt fängelse som du frågar mig. Alltså, jag vet inte vad ni tycker, men det ser väldigt otrevligt ut. Fast återigen, ett fängelse kanske ska vara ganska otrevligt egentligen. För att de som sitter där har ju, ska ju tjäna ett straff, va? De ska avtjäna ett straff. Wow. Vänta, vad gör jag där borta? Wow. Wow, wow, wow. Vad gör jag? Vad? Oh, jag får super... Vänta, ska jag ta de här som flyger runt här? Oh, jo, det är så jag ska göra, okej. Snyggt. En till. Undrar om jag får för superkraften nu, hörni. New ability unlocked. Heat beam. Okej, så jag kan skjuta en riktig så här laserstråle eller eldstråle. En varm stråle. Continue story, okej. Hur använder jag den då? Det vill jag jättegärna veta. Jag måste ju prova den på en gång. Okej, det kommer några här. Vi måste handskas med dem först innan vi drar vidare, okej. En sak i taget. Så. Jag ska vi testa hoppa. Wow! Wow. Okej. Det är så jag använder heatbeam. Snyggt. Då ska vi se. Kan jag attackera den här på något vis? Så att den blir varm. Ja, det kan jag! Tjena. Det ska jag slå ner bara. Lite snabbt. Okej, kan vi komma ut här nu? Den stora biffen, han klarar av det här, vet du. Jag bollar med han som en liten, jag vet inte vad, en liten tennisboll eller någonting. Okej, ryck upp den här nu. Och bort med den. Och då kan jag hoppa vidare, tack så mycket. Åt den stora biff. Sådär ja. Okej, vad händer när jag drar den här? Jag älskar att dra spakar, det vet ni. Eller hur, Adnan? Det är skitkul att dra spakar. Okej. Vi måste... Ja, exakt. Vi måste få sända den andra också. Vi fixar det på en gång. Aj. Det där var inte bra. Han höll på att döda mig alltså. Okej, vi kör samma sak igen då. Bygger ihop den här. Åh, nej. Okej, vi ska lösa ett pussel här. Nej. Trubbel. Okej, vi börjar närma oss här nu. Det här var lite knepigt måste jag säga. Jag tror vi bara ska runt så här nu så allting löst. Wow, fast det fattas ju ändå. Okej, så är det samma. Okej, vi löser pusslet. Perfekt. Det var alltså som en kod för att komma vidare. Boom. Snyggt. Okej, de slåss där nere. Då kan jag fixa till här så länge. Jag drar ner den här spaken. Tackar. Kan vi nu förstöra den här generatorn? Wow. Hörru, är det någon som är gömd där inne? Är det så? Är det där en fängelsehåla? Är det någon superskurk som gömmer sig där inne? Stop right there, Luthor. Superman. Det är Supermannen! Empire is missing an overgrown boy scout. And Stryker's prison kitchen is missing one bald-headed pot washer. I chopped the vegetables. Det är Supermannen, Ödlan. Now get back in your cell. I think not, Superman. I believe you've met... Metallo. Metallo. Outside that cell. Unstable for you, perhaps. His kryptonite core doesn't bother me one bit. Whoa, hörni. Metallo, han verkar helt galen. To get off this rock. You're not going anywhere. You really think you can stop me? Whoa! But we can. Oh, huh? Oh yeah. Uh-oh. Not so fast, bad guys. Back off. Green's my thing. Where's Batman? Said he had to take care of an emergency. Vart är Batman? Another classic criminal caper. And
Undrar vad Harley Quinn och Joker ute på egentligen. Åh, oh, där kommer Batman. Där kommer Batman. Akta Joker, akta Harley. Åh oh, nej. Det där fattar man ju. Okej, okay, vilken fight det är! Nu är alltså Joker och Harley Quinn. Men mina vänner, det där får räcka första avsnittet utav nya Lego-spelet. Vill ni att jag fortsätter med det här, så ge jätten en tumme upp, så gör vi en fortsättning också. Och om det skulle vara så att du är jättesugen på att se ett annat Lego-spel som jag spelat tidigare, så kan ni klicka här nere på en gång så ser ni det. Det är kanske ett år sedan jag spelade det, men jag kan rekommendera det ändå. Det är en jätterolig video. Ha det jättebra nu, så ses vi nästa gång till ännu mer. Och tjing det tjong!